What's up guys? Vad vi pratar i engelska? Nej, det var fel. Hejsan på boys och välkomna till en ny app YouTube. Idag har jag tänkt ge er en fatal episod, episod 2. Förra episoden så röstade ni in Aubameyang och Royce i laget. Jag måste verkligen säga att det ser väldigt, väldigt smäxigt ut just nu. Men ja, jag är ganska nöjd över hur det ser ut. Kan du trycka på like-knappen, det har varit helt awesome. Så ska vi dra in i första matchen. Inte så mycket mer, inte så mycket jag har tänkt på. Sjukt bra support på första videon. Hoppas vi kan dra in mer än 60k detta episodet. Kan inte prata. Kan inte prata så bra. Yeah. Och glöm inte att kolla in alla andra youtubers nere i description. Gå in och prenumerera på allihopa, sjuka sköna youtubers. Hoppas ni kan prenumerera på dem i alla fall. Vi är just nu på väg att möta en spelare, får se vad han har för lag. Han har ett BPL-lag med Martial, Shaqiri, Arnautovic, sjukt bra spelare. Konstigt försvar med Glenn Johnson, Skertel, tror jag heter Manolas och Kabul. Så det blir Otsi, det blir... Hoppas vi kan vinna den här matchen. Nej, men jag vill verkligen uppgradera mitt försvar den här matchen. Men förhoppningsvis får vi över 80k så vi kan få Mario Gomez till of the season. För då får vi, har vi stark länk till Mr. Podolski. Och till Aubameyang, 96 pace, nu får du fan springa. Kom igen nu, kom igen. Till Podolski, nej, jag tror det gick genom hans spel i alla fall. Nej, bort med bollen, bra, bra, bort, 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 bort. Uff, tur att jag inte släppte in där. Det hade kunnat gå väldigt, väldigt dåligt. Kom igen nu, Royce. Aubameyang, Aubameyang är fri. Kom igen nu, Aubameyang spring. Ej, frispark i alla fall. Bra, vi får frispark. Hoppas jag, ja, vad bra. Vi får lock gult av en konstig anledning. Vi får också frispark med på Dolski. Så kommer kunna placera in den. Perfekt. Åh, stolp ut. Fan. Och fram, Marco Royce. Svettar till Aubameyang som lägger in bollen. Det är 1-0 till oss. Plus 15 går för Aubameyang gjorde mål. Härligt. Jättefint mål fram till Royce som passar Aubameyang. Sweaty Aubameyang. Jag har aldrig hört förut. Let's fucking go. Och Podolski tillbaka till Aubameyang tydligen. Nej, straff eller någonting. Oh. Och Dahoud får friläge. Dahoud placerar in den. Oh my god, vad nära. Shit. Det är halvlek. Vi får ingen första halvlek rage quit i alla fall. Men vi leder med 1-0. Hoppas vi kan få i alla fall två mer mål. Så vi kan få ganska mycket igång i alla fall. Ej, frispark och gult kort. Vi kommer få gult kort på oss här också. För att jag gjorde en jättekonstig tackling innan, men skit i det. Oh, Kirchhoff, vad fan gör han här? Men Androni till Podolski som lägger in bollen. Vi får 20k för Podolski mål. Härligt. Vi får mål med Podolski alltså. Jättefult mål. Jag fixar håret nu för att det är helt fucked up. Jag borde egentligen bara lägga det på den här sidan. Ja, jag gör så. Vi får 20k plus på Podolski mot vårt fatal-spelare. Till Aubameyang, nej till Podolski! Podolski! Oh my god, vad var det för skott? Oh, jag var inte beredd på att han skulle få den där. Nej, oh my god. Nej, chippa inte in den. Det ska alltid hända mig att jag alltid går ut med målen. För jag tror att jag är så jävla smart och rolig. Men det slutar ju alltid med att jag fuckar upp. Oh my god. Ja, det här var ju inte bra. Jätteroligt gjort att tappar bollen bara så. Podolski, skjut! Oh, Podolski gör mål! Vilket jävla mål! Så jävla snyggt! Så ska det se ut, Lukas Podolski. Vi gör 3-1, kolla på det. Kolla, kolla. Boom! Han har så jävla bra långskott och det tackar jag gud för. Inget illa menat Podolski, men om inte Vigge Dalen hade tagit... David Villa så hade jag tagit han istället för dig, men jag kan inte ens prata. Kolla här nu. Podolski sätter den här. Han gör det. Åh, vad nära. Kirchhoff då. En straff. Vad är det, straff? Det där är straff. Tyvärr får vi ingen straff. För att domaren inte tycker det är straff, även om det var straff. Nu blir jag väldigt arg för att det är straff. Oh my fucking god. Jag skriver fortfarande ner eftersom jag inte kan hålla räkningen. Nej, alltså what the fuck, jag är min målvakt. Jag måste få en ny målvakt. Det där är ju, varför kyssar han mig?
Vad gör min målvakt? Alltså, kommer fucking, jag dör. Kom igen nu, Aubameyang. Kom igen, snälla. Fram till Royce. Nu fan, nu kyssar vi honom. Nu kyssar vi, jag orkar inte. Kom igen nu. Ja, bra. Royce ger oss 15k i alla fall. Så jävla dryg. Jag hatar det här. Ja, vi får 15k i alla fall. Boom! Nej, ribba ut. Oh my god, Podolski. Nej, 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 han gör mål. Fuck. Nej, jag orkar inte. Alltså, varför får jag aldrig prata? Alltså, han gav säkert kontroll till sin bror typ när han pausade. Fan. Ja, extra tid nu, helvete. Och medan spelar helt slut. Oh, Podolski, ni gick fram till slut. Nej, vad fan. Får man plus för skott på mål? Nej, skojar. Och Kirchhoff till Podolski. Straff. Yes, vi får straff. Tack gud att vi får straff. Så jävla skönt att få straff. Vi kommer självklart ta det med Podolski. Han får gult kort. Jag vet inte varför han får gult kort för det. Jag skiter fullständigt i det. Eftersom vi får straff med Podolski. Vi drar den upp i vänster. Boom, så ska det se ut. Podolski har mål. Yes, Podolski. Bort, nu kommer jag få rött kort också. Straff och rött kort. Nu kommer jag få använda en bronsspelare nästa match. Skitbra, skitbra. Och snälla rädda den här nu. Snälla rädda den här. Shaqiri, jag vågar inte ens kolla. Han gör 2-2. Eller 5-5. Varför sa jag ens 2-2? Jag hatar den här matchen. Nu kommer jag få använda en bronsspelare också. Vad fan ska det betyda? 15 minuter, jag vill inte ha straffar. För då kan jag förlora ännu mer om jag förlorar på straffar. Royce, kom igen nu Royce. Boom! Ja, håll käften nu, vi kyssar honom. 6-5. Oh my god, vilken galen match det här är. Ja, ja, så sätter jag dit 15k igen då. Konstig match, men ja. Så här kan det gå också. Royce gör 6-5. Nej, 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 bort, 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 bort. Jag vet att jag har 2 utvisningar, men jag tänker fan inte förlora det här. Jag orkar inte straffa, det är för mycket för mig just nu. Podolski får friläge, jag vet inte om jag ska vara glad för jag kommer antagligen fucka upp det. Precis, jag kommer fucka upp det, fan ingen pace. Fan, inte släppa in ett mål nu. Ta, får springa som en jävla groda alltså. Snälla, bra fångaren, bra. En minut tilläggstid, blås av när som helst då. Nej, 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 blås av, blås av, blås av. Blås av, blås av, han blåser av. Nej, det gör han inte, det är frispark, fuck. Nej, snälla, bli inte straffa. Jag är inte mål, snälla. Snälla, jag är inte mål. Fan, jag kommer må så dåligt om jag har mål. Nej, jag håller. Skjut iväg bollen. Skjut iväg bollen. Yes, där har vi vår vinst. Vi vinner i alla fall. Oh my god. Vi får antagligen inte gå plus den här episoden, men fun fact, jag måste gå på toa. Ja, vi köper väl dig, Leibold. Jag vet inte vem du är egentligen. Inte en aning. Så får vi väl köpa... Ja, vi vill köpa Saller. Ja, de ser väl helt okej ut. Snälla, jag kommer sakna dem så mycket. Jag kan inte ens vinna med dem. Nu ska jag vinna med 2 brons. Okej, okay, let's go. Ge mig lite coins nu i alla fall. Okej, okay, vi får se vad han har för lag nu då. Han har ett... Han har John Stones i försvaret. Han har, vad fan har han? Han har en bra målvakt. Sen har han ett non-rare lag. Typ lika bra som mitt. Förutom att han inte har 2 bronsspelare. Nej. Aubameyang. Vad gör Aubameyang i försvaret? Åh fan, vilken rasist det är. Det var inte ens Aubameyang. Det var till Royce. What the f... Bra bronsspelaren. Den enda som kan göra någonting. Han hade gjort mål om inte jag gjorde den tacklingen. Spring nu. Bronsspelaren, spring. Åh, bra. Försvaret funkar ju typ bättre med bronsspelaren. Oh, Podolski. Nej, oh my god. Jag tänkte runda målvakten, sen kom jag på att Podolski har typ 70 pace. Oh, kom igen Podolski. Kom igen Podolski. Kom igen Podolski. Vi passar Aubameyang, så lägger in bollen. Jävlar vad skönt det där kändes att göra mål med Aubameyang. Åh, vad bra. Åh, vad skönt att inte förlora den här matchen. Ja, vi har 1-0 i alla fall. Jag ska inte vara för glad för jag kommer antagligen släppa in 10 mål. Men Podolski gör det bra och får en assist, vilket leder till 15k för att Aubameyang gjorde mål. Och kom igen nu Aubameyang, spring, så jävla bra att du har pace i alla fall. Kom igen nu Aubameyang, spring, Podolski lägger in bollen, vi har 20k plus. Så jävla snyggt gjort av Aubameyang som lägger in bollen.
lite snett inåt bakåt så att han inte kan ta den. Och så jävla fint mål. Och vi har ett sjukt bra strike force i alla fall. 20k plus. Kommer nu bronsspelaren till vänsterback. Gör inget bra. Ta gör det bra. Så jävla nice. Ta, om det är någon skrivspelare jag får, någonsin behöver liksom behålla så är det ta fan. Ta har varit riktigt bra. Och här har vi ett jättebra läge med Lukas Podolski. Lukas Podolski passerar in. Åh! Men med det här spelet kommer jag aldrig komma längre än semifinal som jag ville. Jag vill fan vinna hela skiten. Podolski. Boom! Vi har 3-0. Podolski gör det finaste målet hittills i den här episoden. Så jävla roligt att köra med Podolski på riktigt. Kolla, kolla. Boom! Och sen in. Boom! Jag älskar Podolski. Lukas är så jävla bra. Åh! Han försöker passa runt där bak och Podolski kommer. Han kommer göra så att han kanske ragequittar nu. För Podolski gör ett till mål. Och det betyder att det står 4-0. Har vi en ragequitt som kommer. Kolla vad fint. Han bara tar den efter att han har maskat med bollen. Så jävla gött. 20k plus igen. Kom igen nu. Vår bronsspelare kan nog få göra ett mål. Nej, okej. Reus. Podolski. Drar in. Podolski. Gör mål. Vi har 5-0. Vem kan fucking vinna över mig? I den här feta serien om jag spelar så här. Inte den bästa motståndaren. Men ja, ungefär lika bra som Jonkan. Så ja. Ja, nu får vi 20 gånger. Ej, straff. Vi får straff med Podolski. Härligt. Hoppas vi kan göra ett sista mål med Podolski här. Krysset här i högra. Och vi gör vårt sjätte mål för kvällen. Femte målet med Podolski. Det går bra nu. Han gör ett självmål. Oh my god. Det här blir dyrt. Det här blir dyrt. Shit, fuck. Jag vet inte om jag gillar det här att jag kommer behöva lägga ner 500k på ett avsnitt. Men ja. Nej, men kom igen. Sluta göra självmål. Sluta göra självmål. Nej, men vad fan. Det blir dyrt som fan. Alltså, min plånbok. Jag gillar inte när folk gör självmål. För han kommer kunna göra hur många självmål som helst. Jag ska fråga Hampa om jag ska räkna självmålen. Ja, jag har frågat Hampa vad jag ska göra nu. Han gör ju hur många självmål som helst. Och nu börjar han spela. Jag fattar ingenting. Jag fattar absolut ingenting. Han tar målvakten, tar frisparken och gör nästa mål. Vi får väl gå upp och göra ett mål då. Vem gör självmål istället för ragequitta? Det är väl bara skönt att ragequitta. Jag fattar inte. Och vi gör 13-0 med Reus. Det betyder alltså att jag kommer ta bort alla självmålarna jag gjort. Jag kommer räkna det som en rage quit eftersom jag tänker inte låta dem, alltså det här är ju fusk. Så ja, jag tänker räkna alla hans självmål som en rage quit. Så jag kommer bara ta mina coins som jag gjorde genom att göra mål. Och sen så kommer jag tillbaka senare när jag räknat ut hur mycket det blir. Vi får alltså räkna målen, vi behöver inte räkna ragequitten. Det blir att det blir 250k. Sjukt mycket att jobba med. Sjukt jävla bra. 250k, något runt där. Det kan vara 230-280, men jag kommer ändå inte gå över det tror jag. Första alternativen här är Mario Gomez, Team of the Season, som går för 80k. Plus då Toni Kroos som går för 180k. Vi har alltså I Man of the Match, Toni Kroos, som ni ser här. Jag trodde jag kunde använda den rosa versionen, men det kunde jag inte. Men vi har alltså I Man of the Match, Toni Kroos plus Mario Gomez som kommer ge en stark länk som CM till vad heter det? Han kommer ge en stark länk som CM till Podolski. Så då kommer det se ut så här och så här. Och så här. Vilket kommer betyda att Podolski kommer ha 10 kemi. Och så kommer han Toni Kroos länka ihop Reus och den vänstra sidan. Och så kommer det bli tyst här med. Så det blir typ perfekt. Sen har vi det andra alternativet. Som kommer vara Boatengs vanliga. Som är en väldigt bra. Jag har inte kollat Müllers prisen. Jag hoppas inte jag är över 200k. Nej, precis. Så finns det alternativ som Müller. Jag ska se om vi kan få en bättre version av Müller egentligen. Ska vi se hur mycket hans 89 går för. För vi har ju stort sett 200k att jobba med. 89 kan vi inte ha. Tror ni vi kan ha 88 kanske?
Ja, vi kan ha 88 av Thomas Müller. Så 88 Thomas Müller och 87 Boateng. Sen har vi Ivan Ostermark, Sonny Kroos och Timothy Sissen Gomez som alternativen. Tack så hemskt mycket för att ni har kollat på den här videon. Syns i nästa video. Tummen på videon. Vota i description. Så syns vi i nästa video. Hej då.